Bure församling är en av dem som ställt om sin verksamhet under rådande coronapandemi. Och att sjunga utomhus vid äldreboenden och vårdavdelningar är ett exempel på hur de har hittat nya sätt att glädja sina församlingsbor. Skellefteå-kanalen var med en vacker och solig sommardag när Sara Johansson och Ester Arnqvist spelade och sjöng för boende på Buregården. Sara spelade på piano och Ester sjöng och de bjöd på en blandad repertoar som visor, gamla slagdängor och psalmer. Och här kommer några smakprov från deras sångstund. Utan att fälla tårar. Jag
För att alla boende skulle ha möjlighet att höra så framfördes de 8 sångerna 2 gånger. Först på entrésidan och sedan ute på bakgården. Av alla applåder och glada tillrop att döma så var det ett uppskattat inslag för både boende och den personal som var med.